Då är vi i Norrtälje till tonen av någon konstmusik här bakom. Men hoppas att det inte hör så mycket, för vi vill ju höra Fredrik Weigl efter 4-0 mot SHL-motstånd Brynäs. Ja, jag tycker vi kommer ut jävligt bra i första perioden. Gör 2-0. Andra perioden blir lite ryckig. Vi har lite utvisningar, dödar dem bra. Jag tycker inte de har så mycket målchans i första andra perioden. Det är kanske mer i sista, men första två tycker jag är jävligt bra. Sen sista, ja, vi stänger ner ganska bra. Skapar inte så mycket, men ja, vi vinner ju som sagt. Inga tre poäng, men vi vinner. Du, Anton Holm och Jesper Fredén, eller Frösén som spiken envisades med att ta där. Ni gjorde ju faktiskt tre av de fyra målen. Ja. Eller faktiskt, men ni gjorde det. Ja. Men vi har hittat bra kemi och bra stäm från början. Anton är bra på att göra mål även om det var en felträff idag. Samma med... Felträff? Vilken tänker du på då? Men första målet, det var ju en felträff. Det blev en isare. Och Fredde är också bra på att göra mål. Men framförallt tycker jag vi jobbar hårt för varandra. Och vinner mycket puckar högt upp i banan. Det är lättare att skapa målchanser. Så att, vi hittar bra kemi hittills. Varför valde du AIK om man ska backa lite? Men framförallt vill jag spela en klubb som ville gå mot SHL och inte ligga i botten, även om Södertälje har gjort en satsning nu också. Sen kände jag väl att jag behövde byta lite miljö, höra lite nya röster, framförallt spela ett bra hockeylag. Hur mycket lockade Anton Holm? Det är lite det jag fiskar efter. Ja, men vi hade bra kemi i Södertälje, så det är klart det var en fördel att han var kvar här också. Jag trivs att spela med han och har gjort det under mina säsonger i Södertälje, så att självklart spelade det då. Men har ni lite bromance, får man ibland känsla av? Nej, men jag tycker man hittar kemi med vissa spelare och vi har hittat bra stäm. Vi är bra på olika saker och då är det lätt att utnyttja det på hockeyplan. Samtidigt som Fredén tycker jag gör ett jävligt bra jobb och han har kommit in lika bra och bidrar minst lika mycket som vi. Så att, det gäller att vi jobbar hårt varje dag och jag tycker vi gör det på träning och match nu. Ja, du och Anton funkar bra ihop. Det vet man ju sen era två säsonger i SSK. Men Fredén har ni aldrig spelat med, för han bytte till AIK precis när ni kom till SSK. Ja. Hur har det gått att finna honom i er lilla kemi där då? Nej, men jag har umgått mycket med Jesper på fritiden innan också. Så att, det är inga problem. Jag tycker att vi har bra snack emellan i båsen. Om vi kan säga till varandra vad vi behöver göra och utnyttja varandras styrka. Så att... jag tycker det är viktigt när man spelar en femma ihop att man kan säga negativa och positiva saker till varandra. Och det tycker jag att vi kan göra där ute. Så att vi trivs jättebra ihop. Du är ju notoriskt bra på att passa och Anton ska stå och göra mål. Vad ska Jeppe göra då? Jeppe gör både och, tycker jag. Han gör sina poäng varje år. Så att, han har gjort jävligt mycket mål nu på träningar och han gjorde ett mål idag också. Så att, förhoppningsvis bidrar han med mycket mål också. Jag kommer nog inte bidra med lika mycket mål. Ja, Anton och Jeppe får peta in. Men det är lite kul att se, för jag har ändå sett Fredén några säsonger. Först i SSK och sen i AIK. Där känns som det har fattats något. Men nu känns det som att han har hittat sina rätta lekkamrater. Förhoppningsvis är det så. Jag tror att han trivs med oss också. Och som jag sa, vi trivs jävligt bra ihop. Så att, vi vet vad vi ska göra. Vi ska göra mål där ute. Och gör vi inte mål, då får vi göra det. Så att... det är alltid kul att få en bra start på säsongen. Även om vi fick en ganska lätt match mot Gotland där första matchen, så var det här väl en större värdemätare. Så att vi ska bidra i varje match oavsett vilken motstånd det är. Vi gjorde ju rätt många mål där på Gotland också, den här kedjan. Ja, exakt. Så att, typ nästan alla, eller? Nej, det tror jag inte. Ja, hälften i alla fall. Ja, vi gjorde några mål, så att, det var kul det i alla fall. Så att, alltid skönt att få peta in dem, även om det är Gotland som vi mötte där. Så att, det är skönt att peta in dem idag också. Men även om det är försäsong, så visst är det väl bestämt att ni tre kommer att spela ihop nu? Det vore ju hål i huvudet och så här på er. Ja, det får du ta med mitt helg, men jag hoppas att vi får spela ihop. Men är det inte uttalat att ni ska spela ihop? Förutsatt att ingen är skadad såklart. Ja, men jag tror att det är sagt så. Så att, jag hoppas att vi får fortsätta. Jag tycker vi har visat att vi vill spela ihop och spela bra hittills. Så att, förhoppningsvis. Frågan man har undrat länge. Ville Anton att du skulle komma hit redan förra säsongen? Det tror jag nog. Jag tror det. Vad var det han sa för att du skulle liksom känna att du tar steget då? Nej, men det var, vi pratade mycket efter säsongen och jag var ganska klar med Södertälje ganska tidigt. Jag visste att jag inte skulle fortsätta där, så att
när AIK hörde av sig så var det inte så jättesvårt egentligen. Måste notera en annan grej här, och det är att Johannes Jönsson höll nollan i sin första match med AIK mot Brynäs. Mm. SHL-motstånd. Ja, men som jag sa, jag tycker vi spelar jävligt bra i två perioder. Sen i sista, ja, han har inte så mycket farligt första och andra, men i tredje så har han några riktigt bra räddningar. Och det visar, det är viktigt att ha en bra målvakt. Det är bara att kolla på de lagen som har gått upp. De lagen har haft jävligt bra målvakter. Så att, vi har två starka målvakter i Kjellgren och Johannes. Så att, det känns tryggt där bak skulle jag säga. Johannes har ju även då SHL-erfarenhet själv från Karlskrona. Vad betyder det, tror du, för laget? Nej, för det har inte varit så senaste säsongerna. Nej, men han vet väl vad som krävs liksom. Jag vet inte om han var med och tog upp dem också, men han vet vad det är för motstånd. Och samtidigt gäller att alla gör jobbet. Det handlar inte om att han ska rädda oss i varje match, utan alla ska bidra. Och jag tycker backen har ett jävligt bra jobb idag. Snabba första pass, snabba till pucken. Så att fortsätter vi så här så ser det bra ut. Apropå backar, vad säger du om jättelånga Filip Broberg, 17 år? Fantastiskt duktig. Jag har inte sett han så mycket innan. Eller jag har aldrig sett han innan först den här veckan han kom upp och tränade med oss. Ja, man ser att han kommer spela NHL om några år. Men han är jävligt duktig och det såg man idag också. Han är ju lång också. Han måste vara mycket längre än du. Ja, det tror jag. Det är nog alla i det här laget. Så att, ja, men när han stod bredvid domaren så såg det nästan roligt ut. Ja, nej, men man kan inte tro att han är 16 eller 17 år eller vad han är. Han är fysiskt stark och man ser att han är smart där ute också. Påminner lite om Dahlin, Rasmus. Så att, jag tror han kommer att spela NHL om några år. De fick massor av förtroende idag faktiskt. Ja, men det ska han också. Så om man spelar bra ska man ha det. Mm. Det är som med allt. Sen blev det ju lustigt nog ett matchstraff i den här matchen. Ja. Jag förstår inte riktigt hur det gick till. Det var Lukas Kihlström och Claesson. Just det, Ludvig Claesson som viftade lite med armarna. Vad tycker du? Matchstraff så här? Försäsongen, var det värt det? De ska väl alltid vara lite hårda i början. Jag tycker matcha för det där, det vet jag inte vad man ska göra för att inte få matcha. Jag vet inte, jag tycker det är lite larvigt, men ja, det är domar som dömer. Ja, jag tänker mer så här, om de börjar slås på riktigt, vad ska man göra då? Utvisning hela säsongen? Avstängning eller vad liksom? Ja, typ. Det blir väl utåt något sånt om det blir matcha för det där. Så. Ja, du känns annars då för din egen del, eller liksom i kroppen och varje gång? Idag, jag känner mig pigg första två perioderna, men det märks att vi har haft en tuff vecka och med mycket is och fys, så att jag tycker vi gör det bra utifrån förutsättningarna. Men det är klart man kommer att vara piggare när jag ser det start, men det är alltid bra att känna att man känner sig pigg i två perioder nu i alla fall. Så att, förhoppningsvis känner man sig tre om några matcher. Kanske lagom till den där försäsongsturneringen i Södertälje? Ja, det blir kul. Ska vi vinna.